Vi på Häggström och Möller gillar att testa nya saker, alltid innovativa, och tycker nog att vi är ganska mycket entreprenörer. Men vi får absolut stenhård konkurrens från Therese Albrektsson, ja, som kommer vara med i våra videoklipp och lite grann på Facebook. Berätta, Therese, vem är du? Therese Albrektsson, 24 år, från Göteborg såklart. Jag driver en mängd olika bolag, men håller framförallt föreläsningar inom entreprenörskap och företagande. Och nu ska du ge dig in på någonting helt nytt, en ny utmaning, Therese. Vad är det du ska göra? Ja, jag ska ju springa midnattsloppet den 21 augusti. Och det blir en stor utmaning med tanke på att jag inte har varit så aktiv i mitt tränande den sista tiden. Nej, men du har varit aktiv lite grann tidigare, är det inte så? Ja, det stämmer. Jag spelade handboll i 12 år i Sävehof. Men nu har jag ju lagt det på hyllan för 5 år sedan. Och med tanke på att man reser mycket i jobbet och ut och flänger, så får man inte riktigt rutin till att komma igång och träna igen. Men det ska vi hjälpa dig med, jag lovar. Och det kommer bli en hel del hård träning, massa spännande klipp där vi får följa dig och där du får testa en massa jobbiga... Nu är det slutsnackat, nu ska vi träna, kom igen!